i morse, at vi skulle få skudt der. Ja. Ah. Det var bare jo kolde der. Ja. Men må jeg væk så meget lige på. Nej, typ. Ah, det var jo liksom det skulle lige komme til slut, så at jeg tror det blir så viktigt där jag vet. Ja, nu snackar jag om att det skulle bli det. Vi får vänja oss sådana extrem sommar som vi hade. Ja, det blir det. Sitta ser vi jubbar där. Det ser jag. Nu lägger ni tillsammans igen. Båtningsmatch. Rex, du är snäll mot Tyva. Eller är det hon som mår? Nej. Nej. Det är... Akta henne, Rex. Där är ni, där är ni. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Det var villande. Nu är de borta som... Ja, bara säg till honom Tyva om han är störig. Connecta med syskon. Ja. Man är nyfiken, känner de igen varandra liksom, eller hur? Vill han inte dela boll? Ja, han är lite sämre. Och så blir han fokuserad på leksakerna istället för att leka med henne liksom. Så. Så mycket energi. Man blir helt matt bara man hör dem. Ja, det är kul va? Hallå gubben. Hej, hej. Är det vad det är? Eller det var kom igen Rex, säger hon. Det är du, lilla. Usch. X. Sluta. X. Let's see this.
Rex, du är snäll med Tiva. Ja, var snäll med Tiva. Jag tyvis. Här är tjejen. Kramas med sin pojkvän nu. Ja, det är ju så. Det var så kramig i den sista dagen. Ja. Så hoppar han upp och så sätter man sig kanske bara hem när man har det axel. Hallå. Ah, det är kompis till Rex. Rex, kom nu. Ja, det är två stycken nu. Rex, kom här. Vi släppte in dem två hussar, va? Ja. Ja. Det är en beauty shot på dig, Tiva. Hej, tjejen! Hallå, tjejen! Sitt, gumma. Sitt. Sitt. Du kan. En liten sekund. En halv sekund. Ja, försvann han in där. Om man har ett nytt hus eller inte är det så är det fan det första jag skulle säga. Så är det underbart. Det är häftigt att man har kört med helikopter mycket nu den sista veckan. Sista ja, veckorna. De hör man jämt och ständigt. Ja. Tiva, Rex, kom! Tivis, Tivis, Pivis, Tivis, Pivis, Tivis, Pivis. Come on, come on.